fräckt, det här passet vi sitter på nu, det är där Ceausescu har skjutit alla flesta björnar. Så att man känner historiens vindslag här. Tyckte vi hörde någonting som kom i backen här. Mycket riktigt. Kommer han björn? Jag tror han får vind av oss för han stannar till. Och vad heter det? Ja, jag tycker jag fick en bra smäll, men jag tror jag fick iväg två plogar till. Det är liksom inget djur som vi vill att de ska springa iväg och ställa till något problem. Så att, vi ligger han där. Första björnen jag skjuter på drevjakt. Ett björn innan på förlösningsjakt, men det här var något helt nytt. Så det är... Ja. Lite speciellt.